Programmet presenteras av den här bollen. Chromesoft från Callaway. Äntligen måndag, Tea Party är här och det är mycket som har hänt sen vi var här sist. Två majors på damsidan, sista tävlingen innan slutspelet på PGA-touren. Och så det har hänt, och det som ska hända idag är att det är premiär för min resereportageserie E4 från Helsingborg till Haparanda. Det blir jättekul! Så har vi en superkul panel här idag som är väldigt nördiga och hänger med väldigt bra, och det älskar man ju. Och det är Ludvig Djureskog till att börja med. Tack snälla för det. Kul att få komma tillbaka. Ja, det är alltid kul att ha det här. Ja. Hur är läget? Fantastiskt. Det har varit lite dåligt med semester. Ja. Men så att det har inte blivit så mycket golf tyvärr. Jag tittade en hel del golf som vanligt. Ja. Men förhoppningsvis blir det lite golf här till hösten. Mm. Men annars mycket jobb. Du, grattis. Jag vet att du när du inte haft semester ni har öppnat en restaurang där i Lund. Det stämmer. Så nu ska studenterna goffa lite. Ja, studenterna har ju lyst med sin frånvaro. De har ju också sommarlov, men de kommer tillbaka här om ett par veckor, så då blir det nog riktig hålligång. Ja, det tror jag säkert. Men hann du med smita ut där kanske på Lunds akademiska eller något? Nej, akademiska hann jag inte med. Jag hann med några lite mindre bra banor. Ja. Men det var mest bara för att sysselsätta min kollega som är ny för i år och spelar golf. Okay. Så vi var ute på någon pay and play bana och sådär. Så men det var kul att komma ut. Ja. Och svinga lite. Ja. Det behöver man. Man behöver sådana som dig. Tar ut nybörjarna på banan. Ja, men det behöver man ju göra. Man måste ju, alla har ju varit nybörjare någon gång. Ja. Och även om det tar lite på tålamodet ibland, så får man liksom härda ut och veta att den tiden kommer när de kanske kan vara med på riktigt. Ja, precis. Mm. Alltså, mycket välkommen hit. Och ni har träffats, va? Henrik Norlén, välkommen hit. Tackar. För ni har träffats ute på Brohof någon gång. Absolut. Ja. Mm. Man ses där på ranchen ibland. Ja. I restaurangen. Och sen har vi med samma bettingliga. Ja, just det. Sen har jag varit, vad säger man, statist i en av Henriks serie var det, ja, på SVT. Ja, GV Perssons grej. Jag kommer inte ihåg vilken det var. Men det var den döende detektiven. Döende detektiven var det, ja. Precis. Då serverar han mig väldigt flott. Operakällan. Ett par gånger var det så här. Det var jättebra. Vi gör om det en gång till. Men det var superbra. Vi gör om det en gång bra, till. Bra, vi tar den igen. Nej, jag missade replikerna. Ja, jättebra, vi tar det igen. Ja. Har du hunnit spela någon golf då? Jag har spelat mycket golf. Ja. Jag har varit ledig rätt mycket i sommar. Nu är det, imorgon börjar jag jobba igen. Så att nu är det tillbaka. Men jag har verkligen hunnit med att spela. Ja. Och okay. Titta på golf. Vad händer nu imorgon? Är det repetitioner? Eller är det... Då är det Dramaten. Ja. Repetitioner. Ja, okej. Okay. Ja. Premiär 14 september, då kan man börja spela golf igen. Då jobbar man på kvällen. Ja, just det, kvällsjobb. Mm. Du har räknat ut det. Jag har räknat ut det. Men vi måste, för jag vet ju att vi går tillbaka några veckor i handlingarna när Shane Lowry vann på Royal Port Rush. Du var där. Jag var där. Hur var det? Det var mitt 7:e år i rad. Ja. Och det var helt fantastiskt. Faktiskt, det var den bästa openbanan, tycker jag. Som jag har sett av de som jag har sett i rotationen hittills. Och du har mest, sett 7? 7, ja. Var 7:e. Och jag tycker den här är den mest inbjudande, som man blir mest sugen på att spela själv. Ja. Faktiskt. För den är ju med kuperade och så. Och varje hål tycker jag sätter sig på något sätt i minnet direkt. Mm. Liksom. Alla hål är unika. Och jag tyckte det var en fantastisk tävling. Och Nordirländerna, fantastiska människor. Och, det var en riktigt bra stämning. Ja. Men berätta om, alltså det var ju Ryder Cup-stämning. Ja, det var helt fantastiskt. Men jag gick för det mesta med Alexander Norén. Ja. Runt där. Och sen så, när Lowry var ute, McIlroy var ute, Harrington. Man visste ju precis var de var på banan. Ja. Det var liksom inget snack liksom, vad som hände. Ja, men det var Lowry som satt den. Man behövde inte ens titta i telefonen. På, liksom, det var inget snack. Nej. Det var en riktigt härlig känsla. Ja. Och man fick se alla olika väder. Och så vinden kom från olika håll, så banan spelades olika dagar, vilket var väldigt intressant också. Och riktigt häftiga hål. Och 7:an och 8:an med de nya hålen som är helt fantastiska, tycker jag. Ja, just det. Så jäkla bra gjorda. Alltså. Man har förbättrat, tagit bort alla svagheter från banan egentligen. Ja, 17:e och gamla 17:e och 18:e är borta. Där driving engine var nu.
Nej, det var många illarna som påpekade också att just där driverrangen är nu, där dödades Magnus Barfota som var en vikingakung från Sverige. Vilket var så här, det visste de om. Va? Är det möjligt? Så jag försökte påpeka det. Nu ska vi ta revansch, Alex och Henrik. Men nej, det var riktigt... det är fint. Det finns någon vikingahistoria där uppe. Jaha, men var du där då från morgon till... Jag gick upp på morgonen vid 5 någonting. Ja, och så var jag där och så hela dagen och gick hem när sista bollen. Ja, var klar. Och så gick du på banan och du liksom gick, inte... Går alltid på banan. Jag kollade min stegräknare på lördagen. Då hade jag gått 2,5 mil. Ja. Jag sitter aldrig still. Nej. Sitter nästan aldrig på en läktare. Ja, det är ju det. Det är ju mycket läktare på The Open. Men du, det är lite intressant, Henrik. För vi får mycket frågor faktiskt just till dig om det här att besöka The Open. Eftersom de vet om att du har gjort det här i 7 år då. Mm. Hur gör man egentligen? Hur kom det sig? Alltså, det är klart att vi älskar ju alla den här tävlingen. Men hur kom det sig att du... Nej, men Muirfield var första gången 2013. Och då var det på sommaren, så fick jag helt plötsligt för mig att... Gud, jag måste ju vara ledig. Och så kollade jag på nätet. Och biljetter går ju få liksom. Mm. I år är ju första gången det har varit helt utsålt. Ja. Man inte kunnat köpa på dörren. Nej. Men normalt så har jag bestämt mig ganska... Liksom, nu har jag bestämt mig jättetidigt innan. Men det gäller att hitta ett boende ganska tidigt. Om man ska bo i närheten. Är det på Muirfield och sådär, då kan man ju bo i Edinburgh. Så ta tåget ut. Eller Troon, då kan man bo i Glasgow. Ja. Men till exempel när det var nu så är det lite svårare med boendet. Royal St. George's tror jag blir lättare nästa år. För det finns lite Brighton man kan bo. Man skulle till och med nästan kunna bo i London. Eller på vägen där. Och sen är det väl bara att... Jag kan rekommendera torsdagarna och fredagarna som jag tycker det är roligast att vara på. För att då får man se alla. Ja, exakt. Alla är där. Plus att alla går ut från ettan. Det är ingen som startar från tian. Så att man har verkligen tid att se alla. Och så är det starttider hela vägen från 6 på morgonen till klockan 4:15. Mm. Så, nej. Det finns att göra. Det är ju häftigt med den medien att alla börjar på ettan. Mm. För det är inte i alla tävlingar man gör så. Otroligt kul att höra. Och rimlig övergång då från The Open för 2 veckor sedan till Women's British Open som avgjordes på Woburn. Kanske sista gången vi ser, på ett tag nu vi ser ett Women's British Open inne bland träden. För nu kommer RNA att ta över tävlingen helt och hållet, vad jag förstår, från och med nästa år. Nu är det ju lite samröre med LPGA och andra, och de kommer säkert liksom ha åsikter om hur man sätter upp banor och annat, precis som det brukar vara i media, så att tourerna hjälper till lite. Men det är ganska kul. Mm. Royal Prof Call då, i Wales nästa år för damerna. Så det blir kul. Men det som vi såg igår var en av medierådets bästa finalrundor. Det var birdiefest och Smiling Cinderella, som hon kallas, Hinako Shibuno, vann ju, alltså blev världsstjärna över en helg med, och gick och high-fivade publiken, applåderade som en dåre till medspelarens inspel, tog bilder och selfies med folk. Hennes manager gick i samurai-kostym på lördagen och i liksom clown-kostym på söndagen, och det får få henne på gott humör och så. Alltså allting runt omkring är ju bara så kul. Och så spelar hon snabbt. När hennes medspelare från Sydafrika, när hon slår bollen, pang, från den träffar klubban, så är det 29 sekunder till hon slår på 72 hålet i en major. För att slå en järnsexa. Du hade stått och väntat i 2 minuter också. Dessutom, innan. Ja. Och flera gånger han ju inte kom, alltså produktionsteamet han inte med, för hon är så snabb. Alltså snabbare än Dustin när de klipper över, han redan har slagit. Så att, otroligt kul. Lite leende och lite snabbt spel, och alla bara smälter direkt. Det var väl någon, var det Stacey Lewis som kommenterade veckan innan, va? Att så här, 5 timmar och 50 minuters ronder, det är inte okej. Okay. Sen veckan efter så kommer en sån här nytt stjärnskott liksom fram, så det är ju fantastiskt. Och det var ju kul också, som du påpekade med RNA, med Lynx Golf, att hon trodde ju att det här var en Lynx-bana. Att hon skulle åka och spela liksom vid havet, och sen kom hon dit och bara, what? Och så går hon och gör den prestationen. Fantastisk prestation verkligen. Ja. Ja, och det här är alltså hennes första start på LPGA-touren, som ju Women's British Open är en del av. Hon har faktiskt bara tävlat på Japan-touren, vunnit 2 tävlingar där, varav en som en liten major för Japan-touren sett då. Men så åker hon ut 20 år gammal och sen så tar hem en major. Och nu
Tänk bara inför OS nästa år, vilket stöd hon kommer att ha. Åh gud, ja. Det är underbart. Ja. Hon tangerade väl rekord också, va? Gjorde hon inte det? Mycket så. Möjligt. Ja. Ja, men det som var häftigt, för vi pratade lite om innan det här med bogeyfri. Ja. Hon var ju bogeyfri back nine hela veckan. Ja. Hon gick ju på par första nio och sen gick hon 18 under då. Sista nio. Sista nio. Ja. Tänk ha den boosten, man vet, nu vänder vi. Ja, nu ska vi. Alltså det här är mina nio hål. Ja, det är härligt. Okay. Jag vet, 2.31 tror jag och en 30 och en 32 back, någonting sånt back. Alltså. Så gött. Ja, men riktigt härligt att säga. Lisette Salas som också är en härlig story i sig med sina föräldrar som är mexikanska immigranter och liksom lite, inte så här liksom någon snobbig countryclub uppväxt där utan kämpat sig fram, kom tvåa. Och Anna Nordqvist verkar ju hittat formen, men det är ju putten. Alltså att hon är 11 under, de har förmodligen slagit upp dem så. Mm. Ja. Men ändå kul att hon, i övrigt så, det var ju jättekul att Frida Kinnhult, Ingrid Lindblad klarade kvalet. Vi var 11 svenska startfältet, men det var inte någon, du mässade ju mig i torsdag så var helt knäckt, eller? Ja, jag ville så mycket. Ja, jag med. Det var så många, så tänkte jag, det här kommer bli så härligt, och så blev det inte riktigt så, men det är kul. På sikt kommer det gå bli jättebra med de här tjejerna. Ja, men jag tror det. Det känns jättekul. Och återväxten på den, är, ja, det, den känns ju säkrad. Det är lite skralare på killarnas eller herrarnas sida. Ja, vi får väl se. Vi får se vad som händer. Vad jag tänkte på, jag läste någonstans på tal om snabbt spel att det har delats ut pliktslag och böter. Alltså även pliktslag på LPGA-touren. Mm. Så det verkar som att de har tagit tag i, för de är ju nästan ännu långsammare än herrarna ibland. Ja. Men det verkar som att de har lite, så det går ju. Mm. Och kan det komma fram såna här spelare då också? Mm. Ja. Som fyrputtar på den sista rundan av medier och skrattar. Och hennes sista putt som hon satte, den returen om hon inte hade träffat koppen där. Den är stenhård i bakkant. Det är häftigt. Och 20 år gammal. Liksom. Ja. Mm. Första gången utanför Japan och spelar. Men vad det hade jag inte koll på det här. Jag trodde det var en linksbana. Ja, hon hade sagt det. Var ganska överraskad såklart. Men den där Woburn har väl haft 13 styckna Women's British Open, tror jag. Ja, det har varit mycket där. Jag tror det måste ju ha någonting med marknaden i London. Plus att de har inte varit så noga med... RNA kommer ju vilja sätta en The Open-prägel på det, tror jag. Ja, det kommer bara vara links. Ja. Jo, men det var ju 2 år sedan. Då spelade de ju på Kings Barnes. Just det. Ja, just det. Det var ju jättekul att gå på den. Ja, du spelat den banan, så... Mm. Men jag tänkte på, det finns ju många, The Open-rotationen, det var ju Lidham förra året när Georgia Hall vann. Mm. Och den är ju för liten för herrarnas tävling nästan med ytan. De kan inte få upp hela det här maskineriet med alla tält och du vet ju själv, de här storbildsområdena och det. Det får inte plats på det lilla området, men då kan ju den ju vara med i rotationen. Jo, men Lidham är väl kvar i rotationen definitivt på herrarsidan. Ja, men när var det där senast? Ja, det är inte så... Har du varit där? Nej, jag har inte varit där. Men jag tror ändå att det är nog... Kan det vara inom 10 år sedan i alla fall? De spelade den, ja, men det kan det nog vara. Men jag bara tänkte på när jag var där att jämfört med Birktail, att det var så fruktansvärt. Nej, jag visste det i stor skillnad. Ja. Var det inte, där, var det inte, vad heter det, Padraig Harrington, en av sina på Royal Lidham? Det gjorde han, definitivt. Och det var väl typ 2007 och 2008? Något var det inte, var det inte när Adam Scott var i contention på slutet? Nej, men Ernie Els vann. Det var inte på Drave han på Carnoustie, va? Just nej, det gjorde han inte. Han vann två i rad. Han vann på... Ja, han vann två. Padraig Harrington vann två i rad. Ja, så var det. Okej. Okay. Det finns ju Google. För Turnberry... Ja, och det kommer snart komma upp här i flödet. För Turnberry kommer ju inte vara i rotationen så länge Donald Trump är president. Och det tycker jag är... skandal, för vi spelade Turnberry nu för jättebra 2 år sedan eller var det 3 år sedan och den var, alltså vilken nej, men jag har förstått att ombyggnaden har blivit att den är ju kanske topp 3 i rotationen nu, så det är klart det är tråkigt, men jag tror man måste göra ordning på politiken ibland också. Jo, men det är klart, det förstår man ju att det finns men han Ja, vi kan lämna det. Men en sak som är säker är att Port Rush kommer ingå i rotationen. Det kan jag lova. Jo, men vi pratade om det i The Open efter sagt att 2023 räknade vi ut. För det är dags för Skottland 2022. Ja. Och så det känns ju som att det kommer... Men Skottland är 2021. För det är Skottland 2021 är det säkert. Jo, men det känns... Alltså, nu tänker de andra... Det är var 5:e år så säger de att det ska vara på Old Trafford. Då blir det med Muirfield... Ja, men Muirfield åkte ut rotationen på grund av att men, de inte... Ja, men nu är de tillbaka. Till det där, de är tillbaka. De, röstade ju... Tveksamt för det där. Ja. Till slut. Vi går vidare då till PGA-tourens sista tävling, Wyndham Championship.
Heter det så? Wyndham? Wyndham Championship. Wyndham någonting heter det. Jo, Wyndham Championship heter det. JT Poston, 26-åring från North Carolina. Så det är lite kul med en lokal segrare, det är det ju alltid. Även om ja, hans bästa FedEx Cup-placering är 117 innan. En 67:e plats, hans pers på touren. Så var inte superväntat att han skulle vinna, men tar hem det på 22 under. Jag ska erkänna, jag var på fotbollskupp igår och kom hem sent och tittade, och hade Alex redan spelat klart 129 på projected standings. Jag tappade lusten helt. Kollade ni någonting på det här avgörandet? Nej, ja, absolut, jag tittade. Jag somnade en liten stund, gjorde jag. Men jag tittade större del, slog på när det var, när ledarbollen var på 6:e, 7:e hålet, någonting sånt där. Och då hade ju redan JT Poston, han hade ju gick han 5 eller 6 under första 10, tror jag. Så han hade, och han spelade ju med Hovland, och Hovland hade också spelat riktigt bra, och det var ju lite honom jag höll på i skandinaviskt perspektiv. Men det var ju så otroligt häftigt, som jag sa innan, att han gick bogeyfri på 72 hål, och det är första gången på 45 år sedan Lee Trevino gjorde det. Som någon gav bogeyfri på 72? Okej, häftigt hål. Så att verkligen en grym, det är ju värdig vinnare. Värdig vinnare. Sen höll jag ju en tumme på Ben Ahn. Jag tycker han har, han förlorade ju särspel mot Bryson i Memorial för något år sedan. Han vann ju vårt Europatons PGA-mästerskap, så här superövertygande. Så han har ju, man väntar ju på hans stora genombrott någonstans. Men jag tycker det är lite konstigt med den här banan, för att jag har dividerat med min goda kompis Niklas om den här US Open-setupen, att de liksom tar bort och gör om paret från 72 till 70. Och det har de gjort på den här banan, och så vinner man ändå på 22 under. Förstår du hur duktiga de här grabbarna är? Det är helt galet. 22 under på en bana som spelas par 72, helt, par 5. Jag tror att han, JT Poston, han gjorde väl, han gick väl par femmorna då på, ja, vad blir det? Han gjorde väl 2 eagles och sen gjorde han birdies på alla andra. Det är bara 2 par femmor då? Ja, det är bara 2 par femmor. 15 kommer jag ihåg, det andra par femmor. Det var den andra par femman han gjorde eagle på. Igår gjorde han på första. Just det. Men så det imponerande. Väldigt imponerande. Vi ska prata lite om Henrik Stenson och Alex Norén. Henrik var inte med den här veckan. Alex var med 7 under, som inte räcker på Sedgefield, som du säger. Folk skjuter jättelågt. Han blev delad 61 och föll ur från topp 125. Och Henrik Stenson verkar ju som att han inte ska ställa upp i Northern Trust nästa vecka. Så jag tänker, för våra 2 största svenska stjärnor, vi måste spekulera lite grann. Det är ju gratis Scandinavian Invitation, eventuellt. Vi tittar här nu på de som är anmälda i startfältet där. Väldigt liten text är det, men kategori 1 då, majorvinnare, Race to Dubai-vinnare, där är Henrik Stenson med. Och fint startfält idag med Matthew Fitzpatrick som vann på Brehov tillbaka. Brandon Stone, fantastiska sydafrikanen. Så är många bra spelare med i år, och Alex är då också med här i startfältet. Men vi bara ska spekulera lite, och Marcus Kinhult från Göteborg såklart, Skafte. Bara ska spekulera lite grann då. Henrik, vad tror ni? Tror ni det är att han inte gillar banorna, eller har han ont, eller varför är inte Stenson? Varför verkar det som att han drar sig under Northern Trust nu? Jag vet inte, vad är han på FedEx? Han är typ 89. 85-6 någonting, ja. Så att han måste väl ha en ganska bra placering där för att överhuvudtaget ta sig till tävlingen efter. Och jag vet inte om han känner då att, jag tror inte att han tror att han kommer ta sig till Tour Championship. Han känner ju sig själv väldigt bra. Jag bara tänker, när han vann FedEx 2013, var det inte en tävling på Liberty National då, när han knäckte klubban, va? Jag har för mig att han har sagt att han inte gillar den där banan. Det är väldigt många som inte gillar och den banan. Och sen är det Medina sen, som han ju säkert känner väl till också, med Ryder Cup och allting sånt där. Alltså, så att han kanske bara känner att... Han spelar inte Medina i Ryder Cup. Nej, det gör han inte. Men han har väl spelat Medina någon jäkla gång, säkerligen. Men det är inte Ryder Cup-banan de spelar, tror jag. Nej, jag tror inte det. Att det är nummer 2 de spelar. Nu är det nummer 3. Okay. Så de är 3 banor på Medina, tror jag. Men vilket fall, så han kanske bara ser framför sig nu 2 veckorna. Men Liberty National tror jag att de byggde om, för de fick sjukt mycket kritik för ett par år sedan när de spelade den banan. Och sen så byggde de om den. Men jag tror att han vann ju den banan som är borta nu från det här. Han vann väl det som hette
TPC Boston. Det var TPC Boston. Där, det var inte där Fowler vann när han låg i ledningen. När de var så eniga. Men då hade Stenson har vunnit på den. Han har vunnit på den banan. Ja. Men Liberty National, de spelade någon gång. Då kom jag ihåg att var det inte Jonas Blixt och Fowler som gick i ledarboll? Eller någonstans där båda hade de här orange. Ja, exakt. Bägge gick orange. Det var den tävlingen. Var det en slutspelstävling? Ja, det tror jag nog. Den har varit med på slutspelstävlingen. Ja, det var det nog. Som första, det stämmer. Mm. Men den är kul, eller kul den sändningen, men man ser skylinen. Efter första dagen så har man sett skylinen kanske typ 30 000 gånger. Ja. Och då bara, okej, nu kolla, titta vad vackert. Ja. Nu kommer en helikopter, wow. Man, det är så amerikanska tv-bolag sätt att liksom, bjuda in till golfsändningar. Kolla här, New York där borta, långt bort. Ja, nej, vi får se. Jag vet inte, han kanske är lite skadad, Henrik. Eller, jag tror han kan satsa på Europator. Avslutningen. Ja, men precis, för nu är det ju alla fina tävlingar har ju flyttat till, så det kanske han känner att nu är jag hemma lite, så testar vi lite PGA Championship och lite. Och sen så spela Göteborg liksom. Ja. Det, jag tror det kan betyda mycket att få spela på hemma i Göteborg. Ja, guldbringa killen. Han har dessutom inte vunnit den tävlingen. Nej, sant. Mm. Så att men han var ju nära nere på PGA National. Ja, det är möjligt. Och jag plockade upp någon som han hade sagt via Martin Hardenberg på golfbloggen att han hade kanske känningar i ena knät också. Så det kan ju också eventuellt ligga till grund till. Men nu sitter vi bara och spekulerar. Nu spekulerar vi vidare om varandra. Svenska hjälte då, Alex Norén, som är 129-130 någonting, va? Mm. Till slut. Och tappar ju då så att säga sin fulla status. Ska han då spela Korn Ferry, Kenny Perry-touren, vad han nu heter? Nej, men kvalet. Kvalet. Tre tävlingar. Det innebär ju... Är det inte Korn Ferry-finalerna heter det då? Och det innebär kanske att han inte spelar i så fall i Göteborg. Ja. Eller så åker han och spelar två tävlingar och ser, vinner han någon av dem eller kommer bra i dem. Då är han ju klar för de topp 25 ändå. Så. Det där är... Jag vet svårt. Inte hur han avgör. Nej, men det är väl tre veckor Scandinavian Invitational. Det är ju sista helgen i augusti, va? Ja, och den går ju mot tourfinalen. Går mot tourfinalen. Ja. Så att det borde ju vara sista tävlingen i Korn Ferry-finalspelet. Mm. Mm. Ja, men det är en veckas uppehåll där innan den börjar, de tre. Han kan ju ta beslut att spela en tävling eller... Det får vi se. Men sen är det ju så här, om jag har förstått det rätt, att mellan 125 och 150 så får man ändå 15 starter. Men jag vet ju inte vilka starter det är. Det kan ju, och då måste han prestera i dem, och det är klart att det är alltid skönt att ha ett fullt kort. Mm. Vet, om de 15 starterna nu när det är sån här... Det har ju blivit så mycket limited eller elevated status-tävlingar nu, alltså i USA med... Riviera är ju det, och Bay Hill är det, Memorial är det, så många av dem där kommer man kanske inte in i då. Nej. Så, nej, precis. Runt och spela Sony Open och sånt kanske inte var det han hade tänkt sig. Nej. På Hawaii är väl kanske trevligt, men... Ja. Men det är, det blir intressant att se hur han gör faktiskt. Jag tycker han ska kvala. Jag tycker han ska spela kvalet. För att vara kvar på PGA-touren? Ja, jag tror det. Alltså, och sen, men andra sidan, Europa-tour-tävlingar för att behålla sin världsranking tror jag är rätt bra också. För det är där han kommer in på VGC-tävlingarna. Mm. Det blir farligt om man börjar halka ur där. Ja, vi får se. Alex är världens snällaste kille. Vad tror ni om Stenson är med i Scandinavian Invitation? Blir det lättare eller svårare för honom att försöka ta Korn Ferry-finalerna då? Vad tror ni? Ja, det är inte lika mycket press på honom att vara med om Henrik är med. Ja, om båda drar sig ur så kommer det ju vara... Ja, men så var det ju förra året. Ja. Redan nu är det ju starkare än förra året. Mm, definitivt. Fan, Alexander Levy, jag vill ju säga honom på den här hållen, galne fransmannen, var underbart. Ju. Det är fantastiskt. Ja, men det är faktiskt väldigt härligt startfält. Det ska bli kul. Ja. Mm. Ja. Ja, men vi får se hur det blir. De är i varje fall anmälda till Hills 22-25 augusti Scandinavian Invitation. Vår Europatour-tävling och... jag tror det går bra med förberedelserna där nere. Får vi se var tävlingen hamnar fortsatt sen då. Men jättekul att det går bra med startfältet där nere. Mm. Men nu är det premiär för E4-an från Helsingborg till Haparanda. Kommer gå hela hösten här i Tea Party. Vi börjar när i Helsingborg. Varsågoda. I den här serien så ska jag golfa mig från Helsingborg till Haparanda. Och jag ska åka E4-an, och det är en väg som går som en pulsåder genom hela Sverige. Och den ligger mig ganska nära den här vägen, för att jag har åkt i 20 år och hälsat på släkten i Norrbotten och i Skåne.
så har jag liksom undrat över vilka golfbanor som finns längs vägen. Nu så ska jag ta reda på det. Och sen så när jag är klar så ska jag kasta mig i Torneälven, det lovar jag här och nu. Kanske kallt som fan, vi får se. Det är klart att en golfresa mellan Helsingborg och Haparanda måste börja på Helsingborgs GK här i Viken. Okej, mitt skåd här består av mina goda vänner Kalle och Martin som bor i Ramlösa. Är det där? Där? Vilket håller det? Ditåt? Bor nära här, har med sig sina grymma döttrar. De ska slippa spela med sina föräldrar. Så det blir foursome idag. Ebba och Agnes. Ska vi säga handikappen. Jonas, du har inte spelat någon runda jag va? Ja, jo, lite grann. Du har tränat hur mycket som helst. Foursome, tre bollar. Börjar vi med på viken. Känns rätt på viken med foursome på något vis. Jaha du, klarar den. Och jag har valt rätt partner att kolla. Ah, rätt. Vad driver jag bara? Fan vad fint här är. Mm. Blir så inspirerad. Nu ska du förvalta den driven också, Johan. Jag ska ha sett ingen press. På Agnes. Så tunnade lite. Spin i den. Stopp. Mm. Oh, fan, kommer han den jäveln? Ja, det är som vanligt. Man får inte vara glad så länge, vet du. För det är väl så pass mycket match att vi bjuder på sådana, va? Absolut. Fram. Yes, det är det. Oh. Oj, det fanns en ramsa där. 7-1. 1-7-1. Jag har ingen... Ja, men så. Det är lugnt. Lay-up. Lay-up på ett par lay-ups. Ah, snyggt. Oh, äckligt. Rädda han dig, Kalle, med den usla chippen. Ja, då. Ja, bra, Kalle. Nej, så bra, Martin! Tack. Ur va? Yes. Ja, fusklaget är ett under då. Ja, bra städat Ebba. Sitt. Bra, Agnes. Fint. Är det här fint, eller? Ja. Så jäkla fint. Och så bara just att man går så här bland... Här ligger en boll. Slagen ju. Ja, den var faktiskt bra. Nej, synd. Ja. Offset. Ja, men där har vi en bra putt i varje fall. Ja, det är sant. Sjätte hålet på viken, lång par fyra, ett av de vackraste grinområdena kanske i hela Sverige. Så går det längs Öresund hela vägen. Otroligt vackert. Oh, det här blir ett nyckelhål. Ja,
Så har jag. Nu satt den. Vilken jävla boll. Han livsar, det är helt otroligt. Helt otroligt. Sluta. Ja, alltså det är sjukaste räddningen jag har sett. Ja, det är man... nästan att den måste vargranskas. Ja. Och jag slipper putta. Så kan jag ägna mig åt utsikten här. Det är det vackraste som finns. Sexan på viken. Okej, okay, men ni hittar bollen. Ja, de hittar den där inne. Ja. Det är tur, de har kortbyxor så att man inte... Är ni med? Ja, absolut, vi är med. Har du en lucka eller du bara tror på att träd är 90% luft? Jag har en lucka, men jag vet inte om den är. Ja, det är bra. Den hittar du. Ja då! Den är ute. Ja, men det var ju samma som att chippa ut den åt vänster. Mycket roligare det där ju. Det är roligare på säkert. Det står någon där. Där hade inte jag stått om jag var där. Jonas. Det är total kaos här nu. Det kommer ett plopp. Det är inte en chans att du går över. Ja, jo. Helt lugnt. Men jag har 56 grader tyvärr. Med 60 hade jag gjort det lätt. Mycket bra. Fan har jag den i bilen för. Saken är den. Så gammalt att bära. Såg du var den till? Ja, ah, det är bra Jonas. Det är bra. Ja, bra par. Sjuan kanske inte det hållet man ska gå för det, men det är så jäkla tråkigt att stå på 10 slå en, vad är det då, en 8? Det här var mycket roligare. Efter att kusinlaget och jag och Martin strulade till lite så känns det som att det är bara en socket nu. Tänk inte för mycket på den bara Jonas som kan rädda den här matchen. Åttan på viken, signaturhål här. Härligt ut mot havet. Nästan ingen vind nu vilket är lite ovanligt. Liten glugg ut där. Ser bra ut. Pure, ja. Oj, oj, oj. Det är tur det är så vackert så man kan glömma golfen, Martin, eller hur? Det här är ju helt magiskt. Om vad? Ja. Ah, vackert. Kom igen. Oh, lite fiske på den också. Ah, bra Agnes. Ja, bra försök, tjejer. Klar, bra jobbat. Ja, vacker birdie, härligt. Bra, Carlos. Okej då, ni spelar väl bäst då? Och det som är gjort för dig, Martin, en liten fin drå. Det här är också ett läckert hål ju. Upp i klubbhuset där. Ja då. Bra drive. Där, ja, du har ju det i dig. Det måste vara inbans, va? Bra. Det blir bra, den studsar in sen. Det är inte så jävla konstigt att de är duktiga att ha lag när Stewart Sink är med i laget. Han är ändå majorvinnare ju. Va? Oh. What a surprise! Ja.
Ja, vad underbart det var på viken. Som naturupplevelse så är det bland det bästa som finns i hela Sverige. Och sen den här 2200 meter banan lockar ju fram lite aggressivt spel. Men den här gamla damen kan bita tillbaks en hel del, även en vindstilla dag som det här. Svinkul var det i varje fall. Nu ska vi åka vidare. Jag kan Skåne så bra så vi drar till Småland direkt nu tycker jag. Blir ni golfsugna eller? Som fan. Ja. Ja. Verkligen. Här är vi på sjuans tid. Lite episkt fotografi av Per, fotografen som var med. Jättefint. Ja men viken, trevligt. Det är så naturmässigt bara tar en så mycket en sån här fin sommarkväll. Mm. Härligt. Forsam kul. Forsam kul, ja. Jag kände där, gud, sex pass på en golfbana gör man aldrig. Vad roligt det var. Mm. Smack talk och sånt går ju i höjden då mycket mer när man är i lag. Mm. Jag kommer att tvinga folk att spela foursome nu. Ja. Mm. Det är jäkla kul det var. Det passar ju här också på något vis. Ja. Går det snabbt? Ja, det gör det. Mm. Sen är det ju det här som när din kompis Martin Österdahl är här, att man har four caddies går fram. Man vågar inte riktigt det på viken för det är så smalt. Så är någon ute i buskarna så, så vill man liksom slå en till. Så, ja. Så att, det var väl det lite som var grejen. Men roligt, då är resan igång och viken var detta nästa vecka som ni såg i Sabergs GK. Har ni spelat den då? Nej, den har spelat. Den har spelat många år sedan. Ja. Det är fantastiskt där nere vid sjön och tallarna. Så just kontrasten här, sanden, havet, Skåne och så kommer man upp där och sen så här underbar sjö och vackra hus med snickarglädje där vid den här Nissan-forsen. Mm. Riktigt häftigt. Ja, men det är en upplevelse och hit ska ni åka och spela. Mm. Ja, jag har faktiskt inte spelat den. Det är jättekonstigt. Nej. Det här sjätte hålet då, faktiskt första året Tea Party sändes, så utsågs det till det bästa hålet med flagga nummer 6 på. Vi hade ju så här, bästa ettan, bästa tvåan, bästa. Mm. Så jag satte upp ett litet diplom där i klubbhuset också. Som... Just det, det såg jag. Mm. Ja, precis. Så att, får vi se. Det är nog nedtaget till ni kommer att betala green fee. Men viken ska man besöka, riktigt trevligt är det. Vi ska gå vidare till fridropp eller plikt, där panelen ska risa eller rosa olika golfföreteelser. Och det här med foursome då, vi kan lägga upp den här bilden på viken igen faktiskt som lite illustration för det här. För jag har en fråga jag tänker börja driva nu som är lite komplex, men ni får liksom fridroppa eller plikta min teori om det här. Men det är att handikappsystemet, det kommer ett nytt handikappsystem nästa år med de 8 av de 20 senaste, det är liksom basen för ens handikapp. Och då är min fråga till er så här, om handikappsystemet. Ni vet själv, man spelar med någon och så har de 10 poäng efter 9 hål och så går man och... Mm. Men alltså att handikappsystemet hindrar oss från att ha roligt på golfbanan. Eller är det liksom allt att gå och sänka sig och sådär? Vad tycker ni om min teori att handikappsystemet är ett problem för att ha kul på golfbanan? Är det fridropp eller plikt för den teorin? Det beror ju på vilka du väljer att spela med. Alltså det finns ju ingenting som är så roligt att spela open mot någon. Alltså att man spelar på samma förutsättningar. Ja. Man spelar mot banan. Men... det är ju roligt att spela mot någon när det är jämnt då. Alltså spelar man mot en 36-handikappare då finns spelar det liksom... Spelar man mot Kalle Brink så är det Men jag tycker ju om handikappsystemet. Alltså jag tycker att det är givande för golfen. Sen så... ja, det är som sagt häftigt att få spela som proffsen har spelat. Att man spelar utan sitt handikapp eller om man ska säga. Eller man spelar KM eller sånt. Det är ju kul, det uppskattas ju också. Jo, men bara för att förtydliga min teori. Det handlar ju om att man måste registrera runder. Och det blir att scoren blir så viktig alla gånger vi går ut och spelar golf. Att man kunde släppa det lite grann. Anledningen till att folk inte spelar foursome det är att de vill gå ut och jaga sänkningar. Exakt. Det handlar ju inte mer om att vi kan tävla med varandra. Vi har inte så olika handikapp, men vi kan tävla mot varandra. För att handikappsystemet finns, det är ju jättebra. Mm. Men jag bara menar just det att man ska ut och jaga det där. Bara för att förtydliga vad jag menar med. Det finns nog absolut en hets. Jag kommer ihåg den hetsen när man började spela golf. Att man ville gå ut och spela bara för att man skulle sänka sig och komma ner så mycket som möjligt. Nu vill man ju snarare höja sig för att man vill spela, för att man vill spela på sitt handikapp. Men skämt åsido, men jag menar att spela match med någon. Man är bara två personer. Kubbar upp på banan och så spelar man och sen så när bollen är, när man vet att man inte har någon chans, det är ju hur kul som helst, så det är ju inte handikappbaserande. Nej, match är viktigt. Ja, precis. Så att jag tycker absolut, spela mer sådana former att andra man inte behöver fokusera på just sitt handikapp. Mm. Just det. Men min teori är då lite plikt då, kan man säga. Du tycker det är bra om man ändå man har ändå kul.
Ja, jag har plikt då. Ja, okej. Vad säger Henrik då? Nej, jag tycker också handikappsystemet är ju fantastiskt. Att man kan, jag kan gå ut och spela med min mamma och tävla. Säkert fast hon har 19 i handikapp. Eller liksom. Alltså, det är ju helt fantastiskt. Men det är ju poängboggy-systemet som är boven. Ja, jag. Varför det? Nej, men det jagar de där poängen hela tiden. Liksom. Det är ju liksom tråkigt. Mer match, mer foursome och sådär. Bestäm dig när du går ut. Liksom. Den här rundan är inte handikappgrund. Det kan man väl säga. Varför inte då? Det spelar ingen roll. Vi går ut och har lite kul. Vi, spelar, vi kan spela där hålet från röd tid. Så spelar vi nästa från vit. Mm. Alltså byta lite sådana där grejer. Då kan man inte, då är det inte handikappgrundat ändå om man gör så. Så varför inte bestämma sig liksom, man spelar vit tee, gul tee, röd tee, vit tee, gul tee, röd tee. Alltså, och så får det olika banor varje gång liksom. Ha lite kul med golf. Jag tror faktiskt mycket mer på det. Och jag tror jag skulle spela mycket bättre golf om man gjorde så. För ja, och det där, för att det blir ju en sån här, ja men hur blir det då med slopen? Om jag drar femmans green på Täby och går rakt över till sexans damtee, spelar sexan som en par fyra istället. Mycket roligare, men, ja, men hur blir det då med slopen? Det är ingen som går med på att göra det. Ja, men det är som att stå och träna på ranchen liksom. Det är inte heller grunden. Men om man tar det som en 4 timmars träning, det måste man få göra. Man behöver inte, varje gång man går ut så behöver man inte... Nej, precis. Handikappgrundare, det kan ju inte vara så. Nej, men det är bara lite... Det är bra det är, sätt att komma undan och spela från olika tider. Ja. För då kan man inte... Ja, men precis. Jag bara tänker att det är så svårt som det här nu. Jag vill ringa ihop 5 kompisar direkt och spela foursome med, men jag kommer inte kunna sälja in det till dem för att de vill gå ut och se om de går på sitt handikapp. Exakt. Så det är därför jag tycker det är ett problem. Ja, men sen är det, spelar man på sin hemmabana, vilket de flesta gör. Hur många runder spelar man på någon annan än sin hemmabana? För vi är svenskar och snåla, utan man vill spela. Man vill se till att man har liksom fått valuta för det man har betalat i medlemsavgift i året. Ja. Och då kan man väl unna sig. Sen är det klart, jag menar, åker man till Skottland eller USA och åker sig, vi spelar en foursome eller spelar en scramble. Nej, jag vill spela min egna boll. Ja, men då vill man ju slå alla slagen såklart. Ja. Jo, men när vi var på St. George's, då spelar man ju foursome bara på tisdag, man får spela singel. Mm. Men då spelar man ju 9 hål, eller 18 hål på förmiddagen, sen käkar man lunch och sen så byter man ju den andra slut på ettan och så spelar man 18 hål på eftermiddagen. Mm. Då får man ju slå alla slagen då. Ja. Alltså, man får spela in. Ja, men det är snyggt. 36. Ja. Och då spelar man, inte som vi gjorde, utan då spelar man ju också med 4-caddies och går fram och så. Ja, ja, det blir ju liksom så. Ja, precis. Och så när engelsmän så står, man blir jättestressad för de är så snabba så de står redan uppe vid grinen när du håller på och puttar. Vad fan? Man tror, är vi långsamma? Men det är ju... Ja, nej, men de är så. Mm. Ja, men jag tycker det är en spännande diskussion ändå. Vi vill ta upp den bara för att man bara ska försöka riva de här murarna från att nej, men det här vill jag inte göra. Mm. Så, kolla bara den här bilden, så kul vi har. Mm. Nästa grej då. Norske stjärnskottet Viktor Hovland. Han älskar vi alla. Kanske Nordens bästa spelare just nu. Det är han väl, va? Formmässigt definitivt. Ja. Han kommer nu? 3 eller 4? Fyra Wyndham Championships. Minus 19. Missar med några futtiga poäng att få sitt PGA-tourkort. Och det är ju för att han inte får tillgodoräkna sig FedEx Cup-poäng från att han var amatör. Och det är ju lite schemaläggningen. Han vinner US Amateur, så måste han liksom... Vill han ju spela majors och så, och kommer väl bra på US Open, och då hade det räckt. Och så, vad tycker ni om det här att amatörer... Man får inte ta med sig in FedEx Cup-poäng om man blir proffs mitt under ett år. Vi har ju många sådana... Alltså Morikawa och Wolf och... Mm. Hovland har ju varit fantastiska under sommaren på PGA-touren. Mm. Och 2 av dem har ju vunnit också och får kort. Men han har ju ingen kort. Han måste ju in och grinda nu i Korn Ferry-finalerna. Och visst är det väl så att om han vinner en tävling så får han ju, då får han ju de poängen han har tjänat in också. Ja, precis. Så det där vinna är så många, det är som liksom jackpot, det är som 3 miljoner. Mm. Så var det ju med Spieth när han vann John Deere Classic, när han sänkte bunkerslaget. Och då fick ju han ju allting på liksom, förutom den så fick han ju spela The Open och sen bara, ja, det är ju... Men vad tycker ni om FedEx Cup-systemet, att han inte kan tillgodoräkna sig vad han ändå faktiskt själv har presterat? För det handlar ju inte om pengar, det är bara en låtsas grej. Jo, men du vet att det finns ju alltid någon annan som blir drabbad då, någon annan spelare som är proffs som blir drabbad av att han får en plats. Ja. Det, alltså, jag vet inte. Fridrop till PGA-touren från Norrlän. Ja, men jag tycker det är amatör i amatör, liksom. Det får vara så. Ja, Det handlar också om att bevaka amatörgolfen, tycker jag, på ett sätt också. Mm.
Ja, precis. Som ska bli inbjuden in en massa amatörer som kan ta genvägen. Okay. Och sen, ja, men jag tycker också att det i så fall är fridropp. För att jag menar, lite som Henrik inne på, att det ska liksom, det, golf är uppbyggt på traditioner. Och jag menar, det här har ju varit under tävlingsbestämmelserna sen alltid. Och jag menar, det är inte riktigt så synd om Viktor Hovland för att han missade det här. Jag menar, han spelar på världens bästa golftour och... Även om han nu kanske inte spelar den här Korn Ferry-slutspelet och inte får sitt kort per automatik, så som vi pratade om, 125-150, då får man 16 inbjudningar. Sponsor exemptions kommer han få. Det kommer inte vara svårt att få inbjudningar från honom. Och det är också det, vissa amatörer då, som är lite populära amatörer, som är lite häftiga och heta, de får ju lite mer inbjudningar än vissa andra. Och det blir också orättvist att de ska tillgodoräkna sig de där som de har fått inbjudningarna som de har fått genom åren. När de andra amatörer kanske inte får någon där inbjudning som kanske en amatör från Sverige skulle få mot den som... Ja, men jag kör på rätt resonemang. Det är ju ändå så här, man har ju ett system, för det kan inte vara... Plötsligt så kommer tre stjärnor från college, så ska vi ändra hela systemet. Nej. Så att, så jag tänkte lite ur fanperspektivet att vi vill ju se... Ja, men han har framtiden för sig. Vi behöver vara orolig. Vi kommer få se Viktor Hovland, det kan vi vara ganska säkra på. Nu vidare till Lexi Thompson. Säkert mega populär i USA. Missade katten på Evian Championship och la ut bilder på sin Insta där hon tog foto på banan och såg ut som en pay and play bana. Det var ju liksom helt sönderbränt och sånt. Nu ska man komma ihåg att det var en fruktansvärd sommar i Frankrike. Ja. Med jättehetta, det vet vi från damernas fotbolls-VM, bland annat hur varmt det var och så. Och mycket kollegor då på touren som var kritisk till den, och så fick hon liksom be om ursäkt och ut med den här posten då. Hej, jag menade inte riktigt så, och alla volontärer och sånt, vad duktiga ni är. Och Lexi hamnar ju det här lite då och då, så liksom ingen rök utan eld kan man ju tycka lite grann. Så att jag bara tycker vi ska döma Lexi Thompson nu. Är ni fet plikt, alltså jag menar, jag tycker att det är alldeles för mycket så här, klappa med hårs för alla proffserna. Jag menar Garcia, som han har betett sig på golfbanan. Det här, liksom när de står och slänger klubbor och liksom gör så. Ge dem, sätt dit någon. Alltså sätt upp liksom tröskeln lite hårdare så att de slutar göra sådana där saker. Jag menar, det är ju verkligen, verkligen dåligt för framtida golfare som sitter och tittar på. Alltså juniorer som sitter och tittar på att de beter sig som svin på liksom... På ren svenska. Och sen så får de får $5,000 i böter och tillrättavisning. Ja. Liksom, det är vad de tjänar på en timme på golfbanan. Så att, det känns så, som att de ska göra... En generell plikt till Lexi Thompson. Ja. Vad säger du då? Nej, jag tycker det finns någon igenkänningsfaktor i det här. Som jag kan gilla ibland där med att man spelar dåligt, så jävla skitbana. Jag gjorde det här en dag. Det var, alltså, så att jag vet, inte på bra. Nej, det var inte på bra. Jag gick och klagade jättemycket hela vägen. Och egentligen var det kanske inte så fel på banan. Men, och även... Jag vet inte vad jag gillar när folk gör sönder klubbor och grejer. Det är någonting som jag tycker om. Men jag förstår att det är klart... Det kanske inte är så bra. Ja, nu har ju inte hon slängt så mycket klubbor och sånt. Nej, jag vet, men andra som gör det. Men det är klart... Man kan väl göra det och be om ursäkt, det tycker jag. Fridropp till Lexi. Tycker man får visa lite känslor. Ja. Jag tycker det är fridropp. Men sen, jag menar, det är klart hon har spelat dålig golf. Jag menar, det var ingen som klagade på Carnoustie förra året när det var helt sönderbränt. Förstår du, det är golf är ju... Ska ju spelas. Det, men det är, alla spelar. De gör ju sitt bästa, herregud. De vill inte visa upp sin bana. Den kan inte bli bättre, säkert. Nej. Och det vet ju hon. Men nu ska vi bara gå över till en annan grej, för eftersom du nämnde Garcia nu då, som Saudiarabien går och släpar fötterna i grin för sina medspelare. På The Open där du var, på femman, kastar drivern på caddy. Mm. Och det var någon looper som sa att då är kutym bland caddies, plocka upp din egen jävla klubba. Oh. Men han tog snällt upp den. Och sen så då, när han liksom tar en jättetorva på tee, på VGC-tävlingen nu som någon hade filmat. Och efter Saudiarabien så sa han så här, det här är inte vem jag är egentligen. Och sånt. Vem är Sergio Garcia egentligen? Mm. Ja, jag vet inte. Inte The Kid eller vad kallas han när han kom 97? Ninho. El Ninho. Ja, just det. Men nej, jag... han känns som en riktig hal rackare. Ja.
Men konstigt så här med frun och så här att, och barn, att det skulle, nu skulle allting lugna ner. Det har bara gått åt helvete nu, det känns, med humöret här. Vad fan är problemet? Går man in och läser på såna här konstiga forum på nätet, så kan man, kan man läsa till att det är nog inte så mycket med golfen att göra, tror jag. Nej. Utan att det är nog mer äktenskapet och hemma hos, att det har hänt lite grejer. Ja. Det finns ganska många roliga sådana sidor för övrigt. Ja, vad roligt. Det var intressant att höra. Så Angela och Garcia. Ja, nej, men det var massa skvaller om... Kan det bli en ny Kardashian? Så Garcias. Så lite heta känslor. Och så lite flamenco. Ja. Så den där torvan, det är liksom någonting annat. Så. Apropå Garcia, hur gör han? Han brukar aldrig spela första tävlingen på FedEx. Gör han det nästa vecka? Ingen aning. Det känns, jag bara tänker så här, jag tycker så, jag han förtjänar inte vara den europeer som har tagit flest Ryder Cup-poäng av alla. Jag orkar inte med att han ska ha det i historieböckerna. Någon annan måste gå på något sätt. Ja. Vi får se. Ja, jag vet inte. Hemskt. Förresten, hörde ni passhistorien med Lexi? För det var ju två majors rad. Mm. Och då så glömmer hon sitt pass i golfbaggen. Så ska skickas den då med en sån här liksom kurir då. Men i den bussen var det 35-40 golfbaggar. Så då ringer hennes agent till... Om du kan ju tänka dig som i Entourage. Vad heter han, den galna agenten där? Mm. Så det är säkert en sån snubbe som ringer till den här stackars kuriren då. Fransos och säger liksom... Du som har gjort så mycket tapes med på amerikanska kan göra det bättre. Men hur som helst, på något vis så skäller han ju säkert ut den här stackars igen. Stanna, Lexi ska ha sitt pass. Och då så missar skåpbilen färjan över till The Open. Så 35 tjejer missar inspelningsvarv. För att hon har glömt sitt pass. För att klubborna inte kommer fram. Oh Jesus. Det är snyggt. Och jag menar, det här är ju så många led. Han som kör bilen kan ju vara tydligare med att säga att det går, det här får vissa konsekvenser. Skicka efter det i England eller någonting. Ja. Men det är ändå, det är lite typiskt att det drabbar henne på något vis. Ja, eller det är lite Lexi. Det händer alltid något kring henne. Ja, det är ju så. Mm. Ja, men som det här med fusket med markeringen. Och, ja, alltid något. Hon gråter alltid. Ja. Är det synd om henne? Ja, men precis. Ja, men som vi var inne på då, så två majors avgjordes som back-to-back. Det var ju då Women's British Open nu, och så veckan innan var det Evian Championship som vann av världsettan Jin Jong-ko. Mycket övertygande. Hon var ju uppe och högg på Woburn igår också. Kunde ju mycket väl vunnit. Och två majors, ja. Två majors, och så hon fick ju någon medalj för bästa. Hon placerades ju bäst av alla. Resultatmässigt på alla majors. Mm. Annikas Rolex. Ja, just det. Ja, precis. Ja. Och inte heller den här tävlingen var någon jättestor svensk tävling. Utan bra andra och tredje varv för Caro Hedvall gjorde att hon kom delad 17:e var det väl, va? Ja, precis. Delad 17:e. Mm. Så att vi får se. Det känns ju så lovande. Men de här unga kommer ju så småningom. Men det var ju kul om de jag tittade lite på Woburn igår också. Så pratade de ju väldigt mycket om Solheim Cup. Mm. Som är nu om... Är det 4 helger? 15 september. Mm. Eller 6 helger blir det då. Och Glenigel. Och pratade lite om vilka de trodde skulle komma. Men de tror ju i alla fall att Anna Nordqvist kommer ju komma med. Garanterat. Jag tror Caro Hedvall kommer komma med. Det var ju spekulationer på att det kanske blir... Och till och med att... beroende på hur de spelar nu i slutet här. Pernilla pratar de ju också om. Mm. Så det kan bli kul. Det är ju fantastiskt kul spelformat att titta på. Ja, det är jättekul. Men jag tycker också så här att... nu spelar ju Bronte Law. Gjorde ju katastrofalt sista varv inför hemmapubliken. Men hon vann ju på LPGA-touren. Att vi har ju ändå några Carlotta Ziganda i match. Ja, ska man aldrig tänka... Charlie Hull. Charlie Hall, och Georgia Hall är ju så här i match, och Mel Reid såg vi sen. Så det är lite coola tjejer i Solheim Cup-laget. Ja, det är det. Och så spelar de på Glen Eagles. Ja, jag menar, så det är hemmaplan. Ja, men det blir kul. Vi är goda minnen från Ryder Cup och Glen Eagles. Rickard Karlberg gjorde en bra tävling på Källerstor. Ja. Det tycker jag var kul att han är på väg tillbaka. Ja, tillbaka efter skadan. Jättehärligt. Ja. Mm. Han är ju duktig alltså. Ja, jag tycker om... Kul, för han var inte med på Hills förra året, va? Då kan han kanske... Kan han vara med? Ja. Kommer vara med säkert. Han är hemmaplan. Åh, Karlberg Arm på Hills. Hemmaplan. Kan du tänka de här lila tröjorna? Det kommer ju vara 400 stycken. Ja. Jäklar vad kul. Mm. Det ser vi fram emot, Rickard. Vi bara avslutar med en liten parentes. För det är verkligen ingen parentes. Det är den största nyheten i golfsverige just nu. Det är att Österberg Stensson
miljonbygget ute på Österåker öppnade i helgen när Österåkers medlemmar fick spela KM. Bara rulla lite drönarbilder här från när jag var ute och fick förmånen att spela den torsdags. Finns en vlogg på det på min YouTube-kanal, kan ni titta på. Ni kan också titta på varje tisdag och fredag på E4-an, för vi lägger ut nya barnbesök varje tisdag och fredag på YouTube. Så in och prenumerera på YouTube-kanalen där. Och det var ju magiskt. Som ni ser på bilderna, nionde hålet här med centralbunkern och här är nionde green ovanifrån. Magisk par fyra och 18 går på andra sidan dammen, par femma som ni ser här. Det där ser vi fram emot. Som man når. Och det här är ju toppbana i Sverige direkt vid öppningsdagen. Mm. Det är ganska häftigt. Jag var ute och kollade på KM. Det var roligt. Tre hål, 7, 8, 9. Ja. En kompis som spelar fantastiskt. Det ser helt... enda jag kan tycka är att namnet inte kanske är det roligaste. Österberg Stensson. Här har man haft 2 år på sig. Nej, det ger vi plikt. Det är va? Fet plikt på det, kan jag säga. Ja, jag vet inte. Man ska... oh, jag vet inte. Nej, för Öster slog Gais igår. Det gillar vi inte. Så det blir ännu mer plikt. Här. Det är Gais, Chelsea och Västra Frölunda. Det är mycket... ja. Många engagemang. Ja, det är mycket. Det är inte som att vara Stockholm eller AIK med alla. Jag ska ju kanske till Hills med typ, eller jag ska till Hills. Jag ska se på driving range på lördagen och söndagen. Det är mer info i mina sociala medier, kommer snart. Så att jag är ju på Hills. Mm. Ni några av er kanske kan få stå på driving range där och slå. Mm. Jag kommer ner. Axel mot axel mot proffsen där. Det är häftigt. Det var väldigt svängelse att säga shoulder to shoulder. Vad säger man på svenska? Kanske säga axel mot axel. Vad kul att vara tillbaka igen med varje veckaschema. Henrik och Ludvig, stort tack för att ni kom. Tack, det var själv. Superkul. Och stort tack för att ni tittar. Ses vi nästa måndag igen. Ha det bra. Hej, hej. Programmet presenteras av den här bollen. Chromesoft från Callaway.